Och så här är det, även om man har två eller flera spön med sig, man får bara fiska med ett spö i taget. För om de träffar det så kommer ni själv och kollar och så får vi betala, eller ni får betala för en person till. Du får bara fiska med ett spö. Tråkigt! Har jag lagt ditt öven här då? Gör det bara. Nej, väg 10 kilo. Asså? Fixa här. Alltså är det sjuk? Är du med och hova lite? Ja, jag kan ta. Ta min grön. Ja. Fin. Ja, 10 kilo. Ta inte rappala. Han tar det, jag har en annan bra. Ja. Kan han komma ihåg det? Han på grejen. En liten krake det här. Är det? Du måste in i lattes grejer. Ja, det gör han. Jag väntar på den här. Eller? Nej. Cash. Bra liten krak. Går den i världen där? Den är fast större än mina. Ja, faktiskt. Ja, men jag tar den här. Tjena! Visan! Tjena! Jävla regnbåge! Tjena! Tjena! Tjena, Per! Helvete, satan! Now we're talking! Oh, yeah. This is fishing! Eller inte. Det här är ju för fan yrkesfiske. Att det är hovar det. Ja. Eller ska man själv? Han har hovar. Övertänd. Oj. Latti då för fan. Nej det var ingen. Ska jag jobba. Här är det tyngd. Kan man stå på den här? Fan, det bara gungar hela båten. Vad kul det var. De gör ju fan det. Åh, det bara bubblar, såg du? Hör inte. Emil. Det bara bubblar när de pippar nere. Öj, det kom så här bubblor upp. Vi käkar chokladbit. Så till Pontus där. Ska dra en fisk här. Oj! 4 kilo. Diger ut! Reppen. Schysst brilla. Hova kanske. Det är ingen annan som vill göra det så. Du, den här var den största idag. Kanske då. Filma kvart i arsen. Bra, den där blev. Nej.
action. Bara drilla lite på UL eller? Kapplig. Ska du ut och hoppa på det? Backa bu. High five. High five. Oj. Oj, gärna. Vad är det? Det är för fan fisk. Oj. Kanske stur. Det är stumt. Kanske. Ja, det är stumt. Ja, men ta, måste ta i lite. Så låt sådär. Fan, fan. Fan, han var ju uppe och hoppade. Han var delt under en stock. Nej, det är fan fisk, Emil. Du ser det, men det drar oss tid. Det verkar vara fan. Hallå. Vad fan, vad är det som händer? Det sitter fast någonstans. Vad fan. Press på. Ja, tjena. Gick igenom. Ja. Men fan, jag rörde sig åt sidan. Oj! Jävlar! Nej, otur. Oj, gå över här, Leppe. Eller ställ dig här och ta den emellan. Det är kaos. Fan, var du dansa, Leppe? Nu har fan jag också fisk. Det ballar ut totalt. Oj, håll i här, Latte. Skynda, Latte. Lite tempo. Lite fan käkar. Det gör det. Absolut. Oj, oj, oj. Oj, oj. Försök hålla bort den nu. Skaplig dubbelhugg. Tänk om jag får fisk nu. Latte, kasta om dit nu. Kom hit och hovar då. Nej. Stå ju fan här med hov. Fan. Ja, har du lagen? Ja, jag tog ju nyss det. Fan, kriga. Fan, vad bra det börjar bli på nu. Sjukt jävel. Oje. Fan, vad det blöd. Oje. Linje. Låt det rulla. Kolla mitt linje, yourself, my man, you'll never be what is in your heart. Weep, little lion man, you're not as brave as you were at the start. Rate yourself and rake yourself, take all the courage you have left. Waste it on fixing all the problems that you made in your own head. But it was not your fault, Jim, but mine. And it was your heart on the line. Lot? I really fucked it up this time. Didn't I, my dear? Didn't I, my dear? Vad fan spelar det för roll, Lasse? Du spräcker nolla för två andra år. Nå, inte stor. Jag ska tappa med flit nu.
fisk. Kroken i öga. Lilla jäveln, ser ut som alla andra. Kolla prickan. Den var ju fräsch, ser ut som en riktig fjällis. En bild av den. Det är därför den var så jävla stark. Har du en mysig att hålla i? Käft. Oj, oj. Nej. Nej, fin ju. Vad har du? Bångstyr, jävel. Latti. Yeah. Fan vad kaos det vart nu. Kommer bli regnkaos nu.